Fyton 59 eller Fyton 44 i röd, Fyton 41 i gul. Skriv vikterna i storleksordning med den minsta först. Och jag brukar som sagt omvandla allting först i den minsta. Därför är det lättare för mig att multiplicera än att dividera. Så vi har 2500 milligram. Det vet vi redan. Det där är den minsta. Och vi har 20 gram. Vi ska omvandla den till milligram. Och det vet vi att 1 gram är 1000 milligram. Så vi multiplicerar den här med 1000. Så har vi 20 000 milligram. 0,15 hektogram. Det vet vi att 0,15. Vi omvandlar först den i gram. Då har vi multiplicerar med 100. Ett två steg i eran. Hekto betyder 100 gånger större än gram. Så har vi 2 gånger 15 gram. Och som motsvarar i milligram nu, så har vi 15 multiplicerat med 1000. Så har vi 15 000 milligram. Och det nästa är 0,01 kilogram. Så gör vi först i gram. Och 1000 betyder, kilo betyder 1000. Så vi multiplicerar det med 1000. Det är 1000 gånger större. Så har vi 1, 2, 3. Det är 10 gram. Och 10 gram motsvarar i milligram är 10. Multiplicerar med 1000. Så har vi 10 000 milligram. Så hur skulle vi göra? Minsta först. Så det minsta är 2500 milligram. Och sen kommer det nästa 0,01 kilogram. Det är 10 000 milligram är det. Och det nästa är 0,15 hektogram. Och sen vi har 20 gram som är största eller tyngsta.